Välkommen till Lexikon, en podcast där vi varje vecka läser in en artikel från svenska Wikipedia. Detta är avsnitt 28 om Edith Piaf. Edith Piaf, född Edith Giovanna Gassion 19 december 1915 i Paris, död 10 oktober 1963 i Place Gassier, var en fransk sångerska. Hon är allmänt ansedd som Frankrikes största populärmusikartist. Piaf var arvtagerska till en stark tradition av parisisk chanson, visa och sång, och den logiska efterföljaren till 1920-talets chanteuse realiste Yvonne Georges, Damia och Fréhel. Hon var också en av de sångare som var med och skapade en ny parisisk musiktradition av mer internationell och exportvänlig karaktär. Hennes tidiga sånger, som Marguerite Monauds Mon Légionnaire 1937 och Michel Aimers Le Accordioniste 1940, tillhör den gamla music hall-traditionen. Piafs dramatiska tolkning av de texter hon sjöng och hennes speciella röst stämde väl med hennes egna komplicerade livsförhållanden med sprit och drogproblem. Hon fick stora framgångar bland annat med sånger som La Vie en Rose 1946, egen text, Milo 1959 och No Je Ne Regrette Rien 1960. Hon var den främsta representanten för den franska chansongtraditionen under 1950- och 1960-talen. Piaf medverkade även i filmer. Trots att det givits ut ett stort antal biografier är en stor del av Piafs liv höljt i dunkel. Hon föddes i det invandrartäta området Belleville i Paris. Det sägs att hon föddes på trottoaren på Rue de Belleville 72, men i födelseattesten står det Hôpital Tenon, sjukhuset i det 20:e arrondissementet där Belleville ligger. Sitt namn Edith fick hon efter Edith Cavell, en brittisk sjuksköterska under första världskriget som avrättades då hon hjälpte franska soldater att fly ur den tyska fångenskapen. Piaf, ett parisiskt slangord för sparv, var ett smeknamn hon kom att få 20 år senare. Hennes mor, Annetta Giovanna Malard, 1895-1945, hade fransk-italienskt påbrå på sin fars sida och marokkanskt berberiskt ursprung på sin mors. Hon var född i Livorno på Toscanas västkust i Italien. Där arbetade hon som kafésångare under artistnamnet Lin Marsa. Piafs far, Louis-Alphonse Gassion, 1881-1944, var en normandisk gatuakrobat med ett förflutet inom teatern. Piaf övergavs av sina föräldrar och bodde en kort tid hos sin mormor, Emma Said Ben Mohammed, 1876-1930. När hennes far blev inkallad i den franska armén 1916 tog han henne till sin mor som drev en bordell i Normandie, där hon tog som hand av kvinnorna som arbetade där. När hon var 14 år uppträdde hon tillsammans med sin far och sjöng offentligt för första gången. Hon lämnade sin far och bosatte sig på Grand Hotel de Clermont på 18 Rue Veron i 18:e arrondissementet i Paris. Hon försörjde sig på egen hand som gatusångare i Pigalle, Ménilmontant och i förorterna. Jämför sången Elle fréquentait la rue Pigalle. Hon slog sig ihop med sin vän och halvsyster Simone Berthaud, Momon, som senare kom att skriva en biografi över Piaf. Vid 16 års ålder blev hon förälskad i Louis Dupont och då hon var 17 år födde hon sitt enda barn, dottern Marcel, som dog av hjärnhinneinflammation 1935, 2 år gammal. Liksom sin mor hade Piaf svårt att ta hand om ett barn då hon levde sitt liv på gatorna och Dupont var den som tog hand om flickan fram till hennes död. Piafs nästa pojkvän var en hallick vid namn Albert. Denne tog en provision på Piafs inkomster i utbyte mot att han inte tvingade henne till prostitution.
Då Piaf gjorde slut på relationen försökte han skjuta ihjäl henne, men lyckades inte. Sångkarriären. Nattklubbsägaren Louis Le Play på klubben Le Journey intill Champs-Élysées upptäckte Piaf i Pigalle-området. Han övertalade henne att sjunga och hennes nervositet och begränsade längd, 1,47 meter, var det som fick honom att ge henne smeknamnet Piaf, ett namn som kom att bli hennes artistnamn hela livet. La Môme Piaf är parisiska och kan översättas med sparvungen. Le Play lärde henne grunderna i att uppträda på en scen och bestämde att hon skulle ha en svart klänning på sig, en klädsel som kom att bli ett kännemärke vid hennes framtida uppträdanden. Han bedrev en intensiv marknadsföring inför hennes premiär, vilket resulterade i att många celebriteter var närvarande, bland annat Maurice Chevalier. Hon gjorde stor succé som ledde till de två första grammofoninspelningarna i januari 1936, då hon spelade in Le Môme de la Cloque och Le Tranger på Polydor. Den senare skrevs av Marguerite Monod, som kom att bli en samarbetspartner under hela Piafs liv. Sångskapare som Marguerite Monod, Michel Aimer och Raymond Aseau förstod hennes stil och behov och skrev sånger för henne. Den 6 april 1936 mördades Le Play och Piaf blev förhörd och anklagad för att ha varit inblandad i mordet, men hon frigavs. Le Play dödades av gangstrar med tidigare kopplingar till Piaf. En uppsjö av negativ medieuppmärksamhet hotade då hennes karriär. För att bättra på sin image anställde hon Raymond Aseau, som hon sedan också inledde ett förhållande med. Han ändrade hennes artistnamn till Edith Piaf, hindrade henne från att träffa opassande vänner och gav Monod i uppdrag att skriva sånger som beskrev eller alluderade på hennes tidigare liv på gatan. 1940 hade Piaf en biroll i Jean Cocteaus bejublade enaktare Le Bel Indifférent. Hon skaffade sig vänner bland prominenta personer som Chevalier och poeten Jacques Bourgeois. Hon skrev texter till många av sina sånger och samarbetade med kompositörer. 1944 upptäckte hon Yves Montand i Paris, uppträdde tillsammans med honom och blev hans mentor och älskarinna. Inom ett år hade han blivit en av de mest berömda sångarna i Frankrike och hon bröt upp från relationen då han nästan blivit lika populär som hon. Under den här tiden var hon mycket efterfrågad och hade stor framgång i Paris som Frankrikes populäraste underhållare. Efter kriget blev hon internationellt berömd och turnerade i Europa, USA och Sydamerika. I Paris samarbetade hon på scenen med Atahualpa Franqui, Hector Roberto Chavero, Argentinas mest betydande folkmusiker, då han debuterade i juli 1950. Piaf besökte Sverige 1947 och 1958. Hon bidrog till att Charles Aznavours karriär tog fart då hon reste på turné med honom i Frankrike och i USA och hon spelade in några av hans sånger. Till en början hade hon ingen större framgång i USA då publiken tyckte att hon var dyster. Men efter en recension av en av de mest betydande kritikerna i New York växte hennes popularitet tills hon så småningom uppträdde i Ed Sullivan Show 8 gånger och 2 gånger i Carnegie Hall 1956 och 1957. Edith Piafs signaturmelodi, La Vie en Rose, skrevs 1945 och belönades med en plats i Grammy Hall of Fame Award 1998. På L'Olympia, en av Paris mest berömda scener, som drevs av Bruno Cocatrix, gav Piaf många konserter och befäste sin storhet mellan januari 1955 och oktober 1962. Från dessa konserter finns det material utgivet från 1955, 1956, 1961 och 1962
på vinyl och CD som ännu finns att tillgå i handeln. Konserten 1961 var ett försök att rädda Olympia från konkurs och det var då hon första gången framförde No, je ne regrette rien. I april 1963 spelade hon in sin sista sång, L'homme de Berlin. Andra världskriget. Under kriget framträdde hon regelbundet för de tyska trupperna i det ockuperade Frankrike och många betraktade henne som en förrädare. Men efter kriget meddelade hon att hon arbetat för motståndsrörelsen. För detta finns inga belägg, men det förefaller troligt att hon bidrog med att hjälpa ett antal personer att undkomma nazisternas förföljelse. Trots allt förblev hon populär både nationellt och internationellt. Vid den här tiden umgicks Piaf med en judisk pianist och skrev tillsammans med Monod en subtil protestsång. Enligt en berättelse fick hon, då hon sjöng för tyska högerofficerare på 122 Club, rätt att fotograferas tillsammans med franska krigsfångar för att höja deras moral. Fransmännen kunde sedan klippa ut bilderna och använda dem som förfalskade passfoton. Privatliv. Edith Piafs livs stora kärlek, den gifte boxaren Marcel Cerdan, dog i en flygolycka i oktober 1949 då han flög från Paris för att träffa henne. Planet störtade i Azorerna och alla ombord omkom. Bland dessa fanns också violinisten Ginette Neveu. Piafs och Cerdans affär blev mycket omskriven då Cerdan var världsmästare i mellanvikt och legendarisk fransk boxare. Piaf skadades allvarligt i en bilolycka 1951 tillsammans med Charles Aznavour. Hon bröt en arm och två revben och fick efter det stora problem med att frigöra sig från beroende av alkohol och morfin. Ytterligare två bilolyckor som nästan kostade henne livet förvärrade situationen. Jacques Pils lät lägga in henne för rehabilitering vid tre olika tillfällen men utan framgång. Piaf gifte sig med sångaren Jacques Pils 1952. Hennes brudtärna var Marlene Dietrich och skilde sig från honom 1956. 1962 gifte hon sig med Theo Sarapo, en grekisk frisör som blivit sångare och skådespelare och som var 20 år yngre. Paret sjöng tillsammans vid några av hennes sista framträdanden. Sångerskan Piaf. Piafs röst har en utpräglad altklang och omfånget i hennes sånger ligger oftast inom en dryg oktav, vanligen ungefär mellan G och A. Hennes röst har beskrivits i både samtida och senare recensioner. Mikael Katz skrev i Expressen vid ett av hennes Sverigebesök, citat: "När hon börjar sjunga med sin hårda, lite hesa röst rör hon händerna sparsamt, men oerhört uttrycksfullt, utstuderat sensuellt." Slutcitat. Ofta beskrivs hennes förmåga att fånga publiken och förmedla känslor. Rösten karaktäriseras ofta som rå men uttrycksfull. Sångerskan Christine Souffray säger i en intervju, citat: "Den är rå och kommer direkt ur hjärtat. Sången beskriver hennes liv. No, je ne regrette rien uttrycker allt det Piaf stod för. Sången beskriver precis hur hennes liv såg ut och det hörs på hennes röst." Slutcitat. Inför en konsert med Piaf-sånger i Vancouver 2008 beskrivs Piaf med orden, citat: "Piafs råa, gutturala röst förstärker den laddade atmosfären. Hennes röst, fylld av kompakt dramatik, var ovanlig hos kvinnliga sångare på 30-talet. Hon hänförde publiken och vitaliserade sin tids musikstil." Du har lyssnat till Lexikon. Följ oss gärna på facebook.com/lexikonpodd och på Twitter @lexikonpodd. Ett nytt avsnitt kommer varje torsdag.